alla barn och alla vuxna. Nu ska vi testa goda mat. Testa goda mat? Ja. Det är inte vilket som helst, eller hur? Stark mat. Det är matlådor. Asiatisk affär var vi i och köpte den. Eller kinesisk affär var det faktiskt. Ja, det är kinesisk affär. Mm. Det är matlådor. Vad skulle du säga, Leo? Jag tror att den där är stark. Men. Den här tror du är stark. Jag tror att den här kan vara lite stark faktiskt. Den heter så mycket Sichuan Spicy Stir Fry. Den är friterad grönsaker typ. Jag tror att den är jättegod. Jag tror den här är jättegod, tycker Leo. Och det här är också verkar så, allt är ju vegetariskt. Ja. Och det som är speciellt med det här är att det är färdiga maträtter. Ja. Och det är så att om man tar med sig den här ut i skogen och man har bara kallt vatten så räcker det för att få den här maträtten efter 10-15 minuter till att den blir jättevarm och färdig att äta. Så det är det vi ska testa. Matlådor som lagas själv eller? Som tillagar sig själv. Ja. Ni får prenumerera så. Att vi får tummen upp. Ja, just det. Glöm inte prenumerera och ge tummen upp. Eller om ni tycker att det inte är roligt. Nej. Inte tummen ner, bara tummen upp. Bara tummen. Ja, visst. Ja, om ni tycker att det är lite skoj. Lite skoj, ja. Vi vill jättegärna ha tummen upp. Ska vi berätta vad vi köpte de här? Ja. Kista. I Kista så finns det en restaurang eller som är nu som en butik som heter restaurang 88. Ja men ja. Vid industriområdet i Kista. Men ni får också köpa. Ja, vi kanske kan lägga in information om den restaurangen eller butiken. Ja, värt att notera att det blir så varmt så som det står. 120 grader står det att det kan bli. Så man får ju ha lite koll när barnen är med. Det är inte så att barnen ska hålla på och pilla själva. En vuxen måste vara med. Här är chili. Okay. Ja just det, det sa hon också. Att man kan ju välja att inte ta chili just för barnen. Nej. Och så kan man tillsätta i sin egen. Ni får inte ta chili men jo, ta här kan man ju bestämma själv hur starkt man vill ha. Det här är någon slags kryddmix och där har du chilipåsen. Och här har du alla själva matingredienserna, grönsakerna och allt. Som är vakuumförpackat. Ska vi smaka det? Ska vi köra det nu? Det här är ju behållaren. Den vita som vi ska ha maten i. Olja. Nudlar tror jag. Så har vi något att äta med. Ja, bestick. Här. Men titta, det är bestick. Också. Det är perfekt. Och sen har vi den här. Det här är den som gör att vattnet blir varmt. Som ska ligga här. Eller hur? Man ska ta loss det här och lägga i. Och så häller man vatten. En vattennivå va? Ja, precis. Det är bara upp till kanten. Jag tror att det var jättelite. Det är inte så mycket vatten alls. Det är jättelite vatten. Då ska vi öppna båda och kolla vad som finns i varje. Ja, jag kan öppna. Vad tycker ni? Ja. Okej, vi kör så. Tänk om det är jättegott här. Ja, tror att det kommer. Hoppas att det är gott. Här är någon kryddning till den här. Och här var det någon kryddning också. Jag vet inte om det här är lite chili. Det luktar starkt. Luktade stark. Och så är det grönsakerna i den här bakom förpackade. Här är det som blir varmt. Ja, varmt. Nu har vi två som gör att det kokar. Vad är det här då? Det här är som någon tofu, eller? Ja, tofu. Torkad tofu. Torkad tofu. Vi kan ha varsin. Vilken ska vi börja med då? Den där. Den där, okej. Okay. Då gör vi så. Ni kanske undrar varför vi har en liten plåt. Det står nämligen att lägg den inte på ömtålig yta som, eller yta som klarar värme. Så då har vi lagt den där för att vi vet inte hur varmt det blir på bordet. Nej, vi vågar inte riskera det. Men glas skulle man inte ha. Nej, just det, glas för det kan bli glas. För direkt. Så där mycket chili, men jag kan inte. Ja, den ska jag ha sen. Oj! Mycket grejer det var. Hur luktar det?
luktar inte så jättemycket. Det är svamp och det är svampen, grönsaker. Ska vi slänga i olja? Chili är den som är stark. Ja. Så vi testar fram. Vad gör du då, Liam? Jag ser att det luktar svinmycket. Svinäckligt också. Wow. Så bum. Och så tar vi kryddningen. Vi tar lite försiktigt då. Stopp! Åh! Oj, vad är det där? Jag vet inte. Det smakar. Okej, smakar. Det är bara smak. Det är inte någon, det är ingenting som är starkt här. Okej. Okay. Nu ska vi lägga i där. Ja, såklart. Den är klar då. Jaha. Mm, den är klar då. Kom Lina, nu ska det börja koka. Oj, oj. Kan du gå med och hälla i vatten? Så. Nu har vi ju allting i här och vi har rört om lite. Men vad gör man med den här då? Den där ska vi tänka att vi ska kolla hur varmt det faktiskt blir. Ja, det måste vi göra. Så nu ska vi se, är ni beredda? Ja. Ser du Leo? Ja. Och det var vattnet upp bara till strecket där. Så det är vi inte... tror det i alla fall. Så. Så upp till sträck. Så. Så där då. Ta tempen. Man tror inte ta med. Nej, men jag tror att det där när den börjar bli. Och sen inte lägga på den då. Ska vi lägga på? Det är varmt. Ja. Nej. Jo, kolla. Kolla. Åh, oh, vad varmt! Vad varmt! Oh. Akta ansikten, det är jättevarmt! Åh, vad skönt! Va? Ja! Låt den ligga sådär då. Och sen locket såklart, locket. Så, på med locket. Wow, det tar ju tid nu då. Ja, det blev i alla fall 96. Men det var jättekul! Oj, vad fint. Nu kom solen fram. Det var jättevarmt där vattnet. Det är helt otroligt. Vilken reaktion. Oj! Vad ser jag? Hur varmt är det? Det är så varmt så att man bränner sig om händerna av ångan. Så, nu får man vänta i... Vad sa vi? 10 minuter. Ja. Ska vi göra nästa på en gång då? Ja, jag tänker vi kör nästa. Vad säger du, Leo och Lea? Vill du inte? Okej, okay, men då gör vi det. Titta hur mycket röft det kommer. Ja. Vad pyser du? Mm. Oj. Det här är ju smaskens. Det är perfekt att ha med när... Man är på utflykt. Ja, precis. På hike. På hike. Vid nödsituation. Alltså så nödproviant. Nödproviant. Ja, det är perfekt nödproviant. Många sånt. Nu är det säkert 120 grader. Ja, det är det säkert. Men att alltså, de kommer till länge. Ja. Den där kan nog vara lite bra drag i. Kanske. Det är den här. Den var spicy. Den är lite spicy. Jag lägger inte så mycket. Det är liksom potatis och det är svamp och bambuskål. Redan. Ja. Mm. 16 grader som ni ser. Nu börjar den öka. Det är en grad har den ökat. Ni ser ju hur stor den börjar. Nu. Wow. Hjälp. Hur varmt är det vattnet? 72, 78. Men nu när man lägger på locket här så ser man ju hur det stiger. Ja. Värmen håller kvar. Så det är viktigt att ha på locket. Ja. Sådär, då har vi middagen klar. Utan precis. Någon större ansträngning. Ja. Det krävdes ingen specifik energi. Endast kallt vatten. Eller hur? Ja. Ja. Då väntar vi. Då får vi se när de är klara. När vi... Ja, nu vet vi att maten är klar. När det inte ångar. Precis. Den ångar putter lite.
Så det slutar liksom att ånga. Pocka, eller vad man ska säga. Ja, det pissar inte ut något. Nej. Så ska vi smaka? Börja med den här. Den har stått klar längst nu. Och... Det har kommit mycket, mycket, mycket okej. Så den har blivit massa med vatten. Jag tänkte jag skulle visa att det är liksom ingen vatten kvar där längre. Det har dunstat bort här. Ja. Sen när man är klar med allting så får man bara kasta den i soporna. Mm. Och Lian, han vill inte vara med och smaka. Och nej, var grinig. Han tyckte det luktade inte så gott. Man klibbar ihop. Det låter äckligt. Varför det? Klibbar det kletar. Okej, okay, lite till dig. Så! Lite olika saker. Okay. Sen lite till dig. Wow. Jag vet inte riktigt vad det luktar. Det luktar som den där grejen. Den ser inte så vackert kanske. Men den bara smakar bättre. Okej. Okay. Oj, man är ivrig här. Ja, varför? Mm. Men den var jättegod. Mm. Var den där? Mm. Var jättegod smak. Måste jag säga faktiskt. Mm. Jag ska testa den här då. Lite slibbig pasta eller nudlar eller vad man ska kalla det. Ja, lite chili då. Det var lite kletig liksom. Chili! Alltså jättegod smak. Den konsistensen var väldigt konstig tycker jag. Ja, pastan eller? Grönsakerna var ju lite fasta. Alltså med nudlar. Mm. Det är svamp. Mm. Ja, det. Men nu, vad säger jag, grönsakerna tycker jag var bra konsistens. Mm. Vattenkastan är det. Det är kastanj, det är så knaprigt. Mm. Och potatis, den var också god. Den var god. Jättegod. Ska vi hoppa in på nästa? Ja, visst. Oj, oj, oj. Tofu. Sekt och gott. Sekt och gott. Och det var, jag hade inte så mycket kryddor här, så jag hoppas. Det blir någon smak, det visar sig. Det är bara grönsaker. Det var en helt annan doft på den här. Ja. Och det är stark. Lite. Den var ju spicy. Vad är det här? Tofu? Det är ju såna här Sichuan-peppar vad det heter, som är i den här. Oj. Så det är den som ger lite hett. Ja, det var lite hett. Det var också gott. Det var också jag tycker... Det var bra att vi inte hade i mer. Nej, ho. Det var bra drag. Alla grönsaker har lite konsistens. Så det känns ju liksom inte slibbig på något sätt. Det känns liksom nästan att det är färskt tillagat. Mm. Eller hur? Mm. Jag tycker i alla fall att man blev jättekonstig i munnen. Mm, jättesträv. Ja, superkonstig. Och lite så här bäst. Ja, exakt. Det var bäst. Men den här, den var god, eller hur? Så den här andra Sichuan spicy, vad den heter nu igen. Så kanske tre. Mm. Men var inte lika god. Nej, den här då. Jag ger den ett. Mm. Men den här andra, det vet jag inte vad den heter. Men det är med den här gubben. Jag ger den här 10. Den, ja, den ger jag 5 om man ger 7. Jag tycker den här var absolut, jag håller med. Ja, 5. Max. Jag håller med. 5. Du vill ha mer? Den kan jag tänka mig köpa igen. Ja, jag vill också. Mm. Alltså jag tänker också här. Ja, man typ ute med båten. Precis, ute med båten. Ja. Ute på picknick, bara över dagen någonstans. Bara lite snabbt slänga på det här och ha vatten i ryggsäcken. Ja. Har man, och så är det bestick i varje låda. Tack för att ni ville kolla. Titta. Ja. Och jag hoppas att vi kanske har inspirerat. Till att ni kan testa också. Kommentera gärna om ni har provat något liknande. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Okej. Vad menar du?